Jag hade nästan förträngt att jag hade en lårkaka. Jag har Harjula fel. Ja. Jävla Harjula. Tack så mycket. Du slår igång lite radio. Mm. Snyggt, snyggt. Tack. Kommer den? Domo arigato, Mr. Roboto. Domo. Vad gör vi på det här då? Ska du klättra längst upp och fixa toppankare där? De är ganska stora. Jag tror att vi kommer behöva byta ankare lite då och då. Eller för infästning. Så att jag tror att det är dumt att jag spenderar massa tid på det. Jag tror bara jag klättrar ut på den, sätter fast den och låter den vända ganska flakt tillbaka. Och om du viker den där inåt som när du fäller den, så tror jag att du kan fälla den rakt ner. Det är bara kapan. Jag förstår. Men jag tänker vi måste nog ändå göra lika med den här kanske. Det är för tidigt för att göra sådana här snygga kap. Om du börjar med den längst in och viker den in samtidigt som man faller. Ja. Då kommer ju från ner här. Yes. Okej, chefen. Men eftersom att jag redan är här så kan vi lika gärna ta repet. Bara sätta det här så kan jag. Jag slänger upp det här då. Snyggt, snyggt. Det är väl lika bra att vi förstör det här repet på en gång. Ja. Ja, såga i det menar du? Ja. Ja, vad fint. Perfect. Ja. Där låter vi vara där. Sätt fast tummen till. Bra.
Bra, Stefan. Jag är rädd om dig, Micke. Det är bara därför. Jag försöker inte vara viktig. Nej, vi ska köra säkerhet, va? Eller vad sa vi? Har du med? Ja. Ja, wow. Hi ho, let's go. Men du släpper efter så. Jag tänkte att han skulle börja svänga nu. Vi kör väl så här ett litet tag till. Ja, de kan väl få sova ett tag till då. Då får du bona. Hon är 7:45 nu. Lite till så. Kommer det här funkar? Nej, förmodligen inte. Som du har kastat tidigare så. Så jag gjorde, jag såg han inte ens. Det var inte det här jag kastade ner till dig eller vad? Jo. Skulle vi inte bara provkasta? Ja, vi får ju säga till om du är törstig då. Ja, det är tur man står i skuggan alltså. Secret, I've got a secret. So no one else can see. Secret, I've got a secret.
Ja. Snyggt. Om man tar ner ett träd ändå då? Blir det böter eller? Då kan det bli så illa att du åker i finkan, ser du. I Sverige är det farligare att döda djur och träd än människor. Kom ihåg det, alla barn som tycker om att döda maskar och grodor. Det är inget bra. Det kan ju bli en lite så här pinsam diskussion då, när man sitter inne. Ja, vad sitter du inne för då? Nej, du vet, jag tog ner en björk. Själv då? Mord? Nej, jag tog ner en björk. Det var jävla bra liknelse, den där gillar jag. Heter det liknelse? Jag vet inte. Börjar det bli varmt? Nej då, det är ganska lugnt än så länge. Nu kommer en liten huvudklyvare. Sådär. Här drar jag in min... Jag gör ingen riktig toppsäkring, utan jag fäster in mig i huvudstammen. Då går jag över. Tror du fästa något rep där i också då? Jag tror vi riggar av sig själv, eller på den där då. Vi låter det. Vi tar repet och vänder där uppe, bara för att fånga upp sig själv. Är du med? Tror jag gör så här. Se om den där lilla grenen orkar. Det är jag säkert. Ja. Här riggas inga krafter i sidled. Här använder vi naturliga klykor i träet för att dirigera om. Varför krångla när man kan göra det enkelt? De
De här klykorna ger ju även en viss friktion. Jag är inte jättestark här, så jag tänker att vi fångar upp den där också. Jag orkar nog inte hålla. Känns det okej? Jag skiter egentligen vad du tycker om det, för det är så jag kommer göra. Ja, då måste ju... Va? Fan vad vi pratar samtidigt hela tiden. Så fort jag ska säga någonting, då börjar du prata. Jag tänkte säga, det var inte igår, det var helgjobb, eller? Nej. Jo, men ja, inte på det här jobbet eller? Nej. Ja, är du med? Det är mycket värt det. En liten mysig tomt det här. Eller hur? Det är väldigt pittoreskt. Fan vad mysigt det var här. Ja, Stefan Frodig. The man. Vad sa du? Första trädet skulle ligga vid 7:30. Ja, men det var ju det andra trädet. Ja. Nu får du ge det. Ja, nu får du ge det. Nu får du lugna ner det lite. Trodde vi skulle vara hemma vid 9. Ja. Jag har sagt det till Hanna. Ja, just det. Nej, det är lugnt. Vi ska bara fälla 2 trän. Kom hem till 9. Ja, just det. Ja. Fint. Jag vet inte. Brukar vi säga någonting? Vadå? Perfekt. Det har jag aldrig hört. Oj. Ja, det var ny. Undrar om jag... Kan jag starta lillsågen nu och köra lite här eller? Var de tvungna att bygga husen så nära? Vad är grejen liksom? Jag sa om den där TikToken jag skickade till dig, han som stod och drog. Alltså, ja. Man säger så här, du måste ju använda det här materialet, så ska jag klippa in den där. Ja, alltså jag höll på att skratta i hjälmen. Och så tänkte jag på det. Jag gör en hög med stock. Ja. Jag antar att det finns en kamin här inne. Ja. Det var väl inte standard med luftvärmepump 1908 eller? Eller vad tror du? En klar. Nu när jag ändå är här kan jag väl ta en vatten, tänker jag. Ja, kommer. Kommer här då? Ja. Men vänta, jag gör så här också på en gång. Ja, men det är ett jävla hal. Alla två nu. Vänta. Nej. Nej.
grabbens. Noah hade gjort ett armband åt mig häromdagen. Ja. Vad jävla. Nu har jag skakat något. Ja, tack. Nej, men det är stilla. Det är lugnt. Det är inget kolsyrat. Ska du ha ett par guidehandskar istället då? Vad dåligt. Ett till försök. Jag kommer ha en egen mapp för dig där det står Stefans kast. Stefans fails. Snyggt. Tack. Det är en jävla stor mapp. Ja, du kan släppa han. Jaha, vad gör vi nu då? Tar vi det här i en stor eller två? Jag tror två, annars kommer han fastna där nere. Känns det okej? Ja, men den är ganska tung då. Nej, det tror jag inte. För vikten är det ingen fara, men som sagt, jag tror att den sticker åt varsitt håll. Han kommer bara fastna. Det är svårt att få ner den mellan tak och tak. Du kommer orka hur lätt som helst. Ja. Det sa vi på Bergsgatan då. Det är lugnt. Ja visst. Och så, nu ligger fästpunkten ovanför riggningspunkten. Så du får inte hålla den här. Den här måste du hålla slack. Till. Alltså skulle jag haft friktion runt någonting? Nej, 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 nej. Absolut inte. Det behövs inte. Men. Snyggt. Nej, det behövs inte. I promise. På riktigt alltså. Det behövs inte. Men. Däremot så. Risken är att repet, riggningsrepet. Hoppar över på fel sida. Och då har vi inget. Riggningspunkt alls. Så den måste få falla en bit och vika in sig i klykan. Det ser bra ut. Och så gör vi så. Så tar jag handsågen på det här. Jag ska ställa mig lite skönare. Då är du med. Snyggt. Perfekt, Stefan. Snyggt. Ja. Åh då. Nästan till proffset, va? Det gäller att vara ödmjuk som arborist. Jo då.
Jag skulle vilja säga att det där var jävligt proffsigt. Håll upp repet, är du snäll. Ja, du får lägga in den där TikToken. Nå, sen lägger den här. Vi kör här. Får köra en sekvens när jag står och drar i den här sågen först då. När jag inte får igång den. Ja. Ah, fan. Ja, den kommer passa perfekt in i det vi håller på med. Nu behöver vi verkligen pollan. Här blir tungan. Likadant här, låt han falla. Okej, bra. Aha, ja, nu kommer han. Ja, låt han falla. Låt han falla du. Men nu då? Jag tror att vi måste fånga upp dem nu, ja. Ska vi ta lite större bitar och fånga upp dem? För jag törs inte släppa härifrån. Jag kanske träffar liksom luckan, men de kan ju studsa. Och träffar jag taket en gång, då är det ju kört. Känns bara onödigt. Han är ganska smal här uppe ändå, så att det är ingen vikt på dem. Nej. Vad tror du det är för diameter på den här uppe där jag står? Jag vet inte. Om man säger här uppe där jag har min tyngdpunkt. Kan det vara 2 dess kanske? Men skulle du ha riggat i andra stammen nu då? Nej, alltså. Det är ingen fara. Det var bara en hypotetisk fråga. Vad tror du? Hur mycket tror du att det är? 1,5 då. 1,5 vad då? Ja, decimeter. Millimeter. Fan, vi får ihop många meter. Ja. Han är 9 centimeter. Så där kan vi ta ganska långa bitar då. Ja. Ta det lugnt. Här kan vi ta en ganska skaplig bit på. Nej då. Thank you.
kommer regnet. Va? Nu kommer regnet. Jaha, jag väntar lite. Det går att stänga den där grejen då framför också. Jag brukar försöka komma ihåg den nu. Ser jag ju ingenting. Den där kanten. Nej, den är helt jävla värdelös. Fattar inte hur de tänkte. Det känns som man går med en keps på sig. Kör man en zoom. Zoom på Stef. Jag tror det finns medicin nu. Det var inte det varnat.